Hjärtligt välkomna! Hörni. Vi har en spännande nyhet. som vi ska få veta lite mer om. NGM lanserar NGM Pep Market. Och Med mig för att berätta mer om detta har jag NGMs vd Magdalena Hartman. Välkommen! Tack så jättemycket! Kul att vara här. Det är kul att ha det här. Och vi har också Per H Börjansson från Spiltan. Tack så mycket. Välkommen! Tack så mycket! Ni blir första aktien att handlas på den här NGM Pep Market. Hur känns det? Ja, det är väl. vi är ju lite sådana här finansrebeller och försöker göra lite nya saker i finansbranschen. Ja. Så det känns jättekul. Härligt! Och om vi bara börjar där. Magdalena, vad är NGM Pep Market? Ja, nej, men precis som du sa, liksom, vi är ju utmanare. Och här är ju en ny utmanande marknadsmodell som vi kommer att lansera. Den här har vi utvecklat tillsammans med Peppins Och det är då att vi kommer att erbjuda handel en dag i veckan på NGM Pep Market på tisdagar. Just det. Men öppettiderna är som vanligt 9 till 17.30. Exakt. Allting är precis som vanligt, liksom, som det handlar våra normala aktier i dagsläget. Och kraven från bolagen på spiltan kommer vara samma som vi har på vår tillväxtmarknad. Så Informationskrav och informationsgivningsreglerna de är de samma men det är då att vi koncentrerar handeln till en dag i veckan istället för att man handlar fem dagar i veckan. Och jag tänker, den naturliga frågan blir ju varför. Varför vill man eh, koncentrera likviditeten ja. och, och göra mer likviditet i aktierna? Alltså, vi såg ju att det fanns ett gap mellan att man går från att vara onoterat... Och där har ni handlats en gång i månaden. ...till att man är, liksom, går till att bli noterat och att man är kontinuerligt handlad fem dagar i veckan. Och det här blir då ett, ett mellansteg mellan de här två olika marknadsmodellerna. Eh, och det är där vi tror att pep market det kommer främja långsiktiga investeringar och också ett jättebra sätt att eh, man möjliggör kapitalanskaffning för de här de bolagen. Ja Långsiktighet, är det du gillar? Ja, det är ju... vi har hållit på i 30 år, och det är många aktieägare som nu är glada att de inte har sålt sina aktier, men att det varit lite krångligt. Att och, och, och köpa, och behålla och vara långsiktig, det är ju Buffers modell. Ja. Och här har vi haft nu. man har köpt aktier nu för 3–4 kronor för 20 år sedan. och nu är den ju då kanske 200 kronor eller till och med mer. Då och det, och de är de fantastiskt glada, då ja. att man inte, för det är det vanligaste misstaget vi har till, både bland proffs och privatbaserade. Man säljer bra bolag för tidigt. Så vi har ju strategin att köpa, och behålla, vara långsiktiga och inte ha någon exit-strategi. Det är väl unika för Spiltan. Då passar ju den här modellen eh, oss och den här aktien och våra aktieägare. Ja, och, och, för du har, ju varit en långsiktig, du har ju förespråkat långsiktigt jättelänge. Men någonstans måste man ändå inse att det kan ju vara så att man vill sälja en aktie någon gång. Man behöver ha pengarna. Och då är ju det här ändå en bra möjlighet att det finns en dag i veckan man kan handla aktien om man nu vill. För det är ju ändå syftet med att det ska finnas en likviditet i aktien. Ja, och sen är ju det här med många som har frågat, med ISK är viktigt. att det, Formellt sett får man inte ha onoterade aktier i ISK. Så är det vart en, och sen är det just lite vart man måste fylla i papper för att kunna handla. på pepper, Men här är det, ju, så är det precis som vilken aktie som helst, fast det är en dag i veckan. och Då får man bättre likviditet och så kan man handla på samma information. Det, tycker jag är viktigt. det kan hända någonting på torsdag. Och det vet ju inte alla om det. Men här du ska alla känna till informationen på, på tisdagar. Mm. Och Sen är det ju lägre kostnader, då. men vi får tillbaka lite kortage som alla NGM-bolag... Eh, ja, berätta och då... gärna lite mer om den modellen. Att Man, man får som bolag noterat tillbaka en del av... Om det är mycket handel i aktien. Så att säga. Ja. Ja, nej, men, och vi är unika i det ja. avseendet också. Vi, hör ju, vi tycker ju att det här är ju tillväxtbolag. Och vi vill ju vara en dedikerad partner till våra noterade bolag. Och därför är det jätteviktigt för oss att inte bara prata om att vi är en partner. –utan Vi delar faktiskt med oss ja. 25 av våra handelsintäkter tillbaka till bolagen också. Per-Håkan, du var inne lite på det här med ISK. För det är ju en stor fördel för alla sparare nu att... mm. Alla aktier och bolag som noteras på NGM de kommer ju vara möjliga att handla i ett ISK, kapitalförsäkring och så vidare. Har man nu spilt Spiltan-aktien sedan tidigare och man vill från sin depå flytta in den i ISK, ja, då går det alldeles utmärkt också. Vill man göra det på Nordnet så bara hör man av sig till kundsupporten så hjälper de. Men på tisdag nu då, det är då det smäller. Då kommer det här lanseras. Och visst ska vi ha lite event och firande inför detta? Det kommer vi ju definitivt att ha. Eh, och det, vi får säga det som en liten teaser. Du, Spiltan har ju alltid varit bra att eh, ha bra, otroligt härliga eh, liksom tillställningar på stämmorna och så. Och, eh, vi har ju, nu, du är ju också rebell och utmanare. så att, eh, Vi kommer ju göra en eh, annorlunda noteringsceremoni när vi ringer i klockan på tisdag morgon. Ja, det är ju lite unikt. Vi har ju faktiskt 5600 aktieägare så vi har bytt in dem till Berns då på Berns. På vi har väl räknat med 4–450 personer, så det kommer bli jättekul. Och vi kommer ha lite senframträdande och, och, och ringa i klockan tillsammans. Normalt är det ju bara vd och styrelseordförande men vi ser ju våra aktieägare som långsiktiga partners. Mm. Det ser vi jättemycket fram emot. Och jag kommer även få vara med och medverka under den här sändningen. Så det är på tisdag allting kör igång. Jag tänker så här avslutningsvis lite mer, man vill veta kanske lite mer om Spiltan. För många känner igen Spiltan som Spiltan Aktiefond Investmentbolag. Den är jättepopulär hos Nordnet. Många som månadssparar varje månad. Men hur är kopplingen mellan fonden och investmentbolaget? Ja, investment AB Spiltan äger 80 av fondbolaget ja. som i sin tur förvaltar pengar. Så att vi, eh, och när man köper en fond, då får man ju då, i fallet investmentbolagsfond då får man ju 27 Investor, och man får Industrivärden, då får man index. Och då får, och det förvaltar då Spiltan fonder åt Men om man köper en Spiltan-aktie för 200 kronor då får man ju en aktie, i princip som Investor eller andra investmentbolag. Och då då, kan, då får man våra största innover Paradox Interactive, som är ett eh, dataspelsbolag. Ja. får man 74 kronor det, och sen får man Spiltan Fonders då för Just 17 det. kronor. Och Sen får man Klara Bo, som är på gång till börsen, som är ett fastighetsbolag. Då får man den typ, den, den portföljen, då, och då måste man gilla de innehaven. Och gilla era förvaltningsmodell. Ja. Och liksom, och det, och det, och det är, ja. är minoritetposter i onoterade och noterade bolag och vi har ju köper för behållare i det långsiktiga. Det är vår idé. Ja, till 85 procent lönsamma bolag, och sen har vi lite spännande förväntningsbolag eller tillväxtbolag, och sen har vi kassa. Och Sen är det då en spännande portfölj. Av 30 procent. är ju onoterade bolag då, med lite blådilj etablerade och tillväxtbolag. Då. Så att jag ja. tycker att Det är en jättespännande portfölj. Och Sen har det ju gått... Sen 2000, eller 1986, då, när vi körde igång, har, har det varit 17 av året. Sista åren, sen 2010, det har det varit 37 i oljeavkastning så Det har ju gått fantastiskt bra. Så det kanske får man inte, verkligen vara glad över. Det är vår modell, att ja. man ska ha en aktie som man ska lägga längst ner i byrålådan och, och köpa och, och, och behålla den. Sen får vi se om det blir 10 och Då dubblar man pengarna var sjunde år. Och blir det 15 och då dubblar man var fjärde år. Det får vi ser vad vi se. får vi, se var vi hamnar ja. Det är väldigt mycket buffett över dig och jag vet att du älskar ju buffett och hans modell ja. och han är också väldigt duktig på att sätta förväntningarna låga och sen kan man överträffa dem. Ja, vi får hoppas på det. Ja, vi får hoppas på det. Ja. Men Magdalena jag tänker också så här, Spiltarna är ju ett stort bolag och som kommer in här men framöver, vad är det för typ av bolag ni hoppas se? finnas på en GEN-PEP-market? Ja, vi ser ju det här som ett steg, precis som vi sa. Liksom. Från att man är ett onoterat bolag till att man blir ett bolag som blir kontinuerligt handlat. Ja. Så här har man då möjligheten att gå... Det blir ett mellansteg, helt enkelt för att man ska få de här långsiktiga ägarna ja. och även kunna skaffa kapital. Så att vi ser ju att det finns en stor efterfrågan runt omkring den här typen av marknadsmodell. Ja. Och vi ser att det finns många spännande tillväxtbolag som, som är intresserade av att joina er på den här listan, helt enkelt. Just det. Ja. Det ser vi fram emot att få upptäcka, alla de där bolagen som kommer in framöver. Men på tisdag, då kör vi igång! Okay. Och man får ju se en digital sändning, om man inte får vara med på plats. Just det. Där vi uh, inleder den här marknadsplatsen. Magdalena, stort tack för att du kom hit och berättade lite mer. Jättekul att vara med. Per-Håkan Börjesson, stort tack för att du tack kom hit också. Tack så mycket. Och till er som har tittat. Ni får ju hänga med oss då på tisdag morgon, när det här drar igång. Och med det sagt. Uh, Lycka till med handen, så ses vi framöver. Hej då!